Jag heter Laura och spelar flöjt och jag vill slå ett slag för blåsmusiken. För tänk vilken underbar musik vi skulle gå miste om vi inte hade alla blåsare. Blåsmusiken bär många traditioner som förs vidare från generation till generation. Och den kan också vara underbar inomhus och utomhus. Och i vilken genre som helst så kan den väcka glädje och hänryckning bland de som lyssnar. Anledning till att jag blev musiklärare inom blås är för att jag får så mycket energi och glädje när jag spelar tillsammans med andra. Den känslan av att jobba och skapa något tillsammans är oslagbar.